No, det är jätteviktigt för oss rektorer att få träffas på det här sättet kring aktuella teman och sen också det att vi kan nätverka med varandra. Vi är ganska ensamma i, i den position vi har i skolan. Det är länge sedan, känns det som. Det senaste, det senaste året som har varit väldigt konkret och specifikt för oss rektorer som jobbar inom den allmänna, allmänbildande utbildningen. Så, så det här Förväntningarna är nog stora, både på innehållet, att det ska motsvara den typ av information och kunskap som vi behöver, men också det att vi får möjlighet att träffas och samtala och umgås och nätverka. Så, här så det, där finns många förväntningar. Det är väldigt roligt att vi har fått samarbeta. Här finns ju rektorsföreningar både i södra Finland och i Österbotten med det här och det är jätteroligt att vi har kunnat samarbeta med Regionförvaltningsverket kring arrangemangen och sen också tacksamma för det understöd som Svenska folkskolans vänner har, har gett för att förverkliga den här konferensen. Så det, det är jätteroligt.